kan inte grönska i ett land som permanent befinner sig i krig eller nära krig. Ständig kris rättfärdigar ständig kontroll av allt och alla av den centrala regeringens institutioner. Aldous Huxley. Vi tycks leva i denna dystopi av kontrollerade media och kontrollerad folkopinion. En tid när Amazonas Bezos köper Washington Post. Folke Szymanski har berättat att Sydsvenskan Kultur nu refuserar två artiklar om Julian Assange. Även GP har refuserat den senaste artikeln. Men detta kan ni, allt finns utlagt på FIB Kulturfronts hemsida. Behandlingen av Julian Assange statuerar ett exempel för alla journalister och hotar allas vår yttrande- och pressfrihet. USAs och Storbritanniens krigsbrott, tortyr och andra brott ska vi inte tala om, helst inte känna till. Vi måste bryta den tystnads- och lögnkultur som råder i media och bland politiker. Arne Ruts hälsning till Mynttorget. Som journalist har jag lärt mig att bygga det jag publicerar på källor, levande personer och tryckta handlingar. Ingenting kan överträffa betydelsen av dokument i original. Chelsea Manning och Julian Assange har via WikiLeaks gett inblick i en heltäckande källa. Den amerikanska militärmaktens löpande rapportering om sin krigföring i Afghanistan och Irak. De har givit läsaren en inblick i mördandets psykologi. Distansen mellan bödel och offer. Chelsea Manning dömdes till 35 år i fängelse. Hon benådades av president Obama efter 7 år. Hon avtjänade ännu ett långt fängelsestraff för ett moraliskt beslut att inte ställa upp som vittne i rättegången mot Julian Assange. Jag talade i fredags med en person, skriver Arne Ruth, som gång på gång har satt sin tillvaro på spel genom att själv gå in i maktmiljöer och beskriva vad han ser. Den första wallraffaren, Günther Wallraff, har skapat en stödrörelse för Assange i Tyskland. Han har fått en före detta utrikesminister och partiledaren för de gröna att ställa upp som frontfigurer. Och den måttligt radikala dagstidningen Frankfurter Allgemeine har upplåtit en helsida åt namnlistan. Valda frågade mig vad som har hänt med Sverige. Var finns det land som har haft en statsminister som utmanade supermakten genom att gå i första ledet i en Vietnamdemonstration? Redaktionen för tidningen där jag arbetat i 16 år har inte med ett ord nämnt att det finns ett upprop och en namnlista till stöd för Assange. Det bär namnet Dagens Nyheter. När vi skickade namnuppropet till kulturredaktionen fick vi besked med vändande post. Vi saknar plats. Jag hoppar till slutet, en ganska lång hälsning. Sveriges regering har anklagat.
Sveriges regering har anklagats av FN:s rapportör om tortyr, Nils Meltzer, professor i Genève, för att vägra ta ställning till rättsövergrepp emot Julian Assange. Våra folkvalda bär nu plikten att ta ställning till övergreppen. Med ett undantag, Amineh Kakabaveh, har Sveriges riksdagsledamöter varit knäpptysta. Arne Ryd. Uppmanar jag Ers Excellens regering att inte utvisa, utlämna eller på annat sätt överlämna herr Assange till USA. Slutligen uppmanar jag alla relevanta svenska myndigheter att omedelbart upphöra att sprida nyheter eller information som skadar herr Assange värdighet och integritet eller som försvagar hans rättigheter till ett rättvist och opartiskt förfarande. Nils Meltzer. I vår plattform så har vi parollen för yttrande och tryckfrihet, och därför är vi naturligtvis engagerade i rörelsen som kräver Julian Assange frigivning. Han är journalist och har i den professionen tillsammans med andra avslöjat USA:s allvarliga krigsbrott i Irak och Afghanistan. I många andra länder finns en opinion och en rörelse för att få Assange fri. Men i Sverige är det tyst i alla stora media. Här har debatten dödats effektivt och koncentrerats på Assange eventuella sexbrott. Även om det inte var en honungsfälla och direkt gillrad av CIA, så har den fyllt den funktionen. Agerandet från polis och åklagare tystas ner i media i den stora frågan som gäller rätten att som journalist avslöja allvarliga krigsbrott begångna av USA. Julian Assange blev arresterad för sexbrott men satt på fri fot. Assange levde under hotet att bli utlämnad av Sverige till USA och lämnade därför Sverige. Han vistades flera år isolerad och instängd på Ecuadors ambassad. Rättsprocessen i Sverige fortsatte och åklagaren hävdade att det bara gick att förhöra Assange i Sverige för de brott han misstänktes för och vägrade att åka till Ecuadors ambassad i London för att förhöra honom där. Förundersökningen lades så småningom ner. Må vara att Assange har svårt att hålla fingrarna borta från kvinnor och inte omdöme nog att förstå riskerna med detta. Men det är fullständigt underordnat det avslöjande journalistiska arbete han utfört för att avslöja och offentliggöra USA:s krigsbrott. Ett avslöjande som kommer att gå till historien. I Sverige får han inte något samlat stöd av Journalistförbundet, Pennklubben eller Publicistklubben. Det är tyst. Rapporten från FN:s tortyrexpert Nils Meltzer, där det framgår att Assange utsätts för tortyr i fängelset Belmarsh i London, där han sitter utan att vara dömd för någonting, kommenteras inte, och regeringen är tyst i frågan och svarar inte på det upprop som man har tagit initiativ till. I vårt grannland Norge är det annorlunda. På konferensen som nyss hållits digitalt, som jag inte har sett själv så jag vet inte vad som är, men där deltog i alla fall norska PEN med flera andra på konferensen som man har tagit initiativ till. Hjälp oss att bryta tystnaden i Sverige, försvara yttrandefriheten och rätten att som journalist avslöja allvarliga krigsbrott. Frige Julian Assange. Tack!